Ja må han leva, ja må han leva, ja må han leva ut i hundrade år. Ja visst ska han leva, ja visst ska han leva, ja visst ska han leva ut i hundrade år. Ett fyrfaldigt lever för Vide, han lever, hipp hipp, hurra, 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 folkets jubel, woo! Det blir färre paket ju äldre man blir. Nu får man blåsa. Det var mycket paket vi fick i år. Nej men Vide, blir du ett idag? Jag har lite gurka, lite paprika. Jag låter din kaffe måla här för den här. Det är så häftigt. First bite of the day. Första tuggan som 13-åring blir det. Nu får du ta en rejäl. En rejäl då. Okej. Jag löser inte heller. Då lossnar de i så fall. Wow. Ha en superbra födelsedag. Jag måste ju visa hur kortet ser ut. Det är en hund. Okej. Okay. Hoppas du får en underbar födelsedag. Vi älskar dig. All info om din present kommer inom kort. Så länge får du detta så du kan hitta i helgen. Kram till Valver och Saga. P.S. Det enda vi kan avslöja är att du får uppleva sig år igen. Paketet är från Tuva och Oliver. Kvällen är väl här, bjuder. Fyrbesikt. Du vill inte hålla mig till kväll, eller? Nej, jag ska göra det. Sweet chili pepper. Kan du lägga ner mig där? Doritos. Snart kommer bara... Mountis. Ska du ha lite gorre? Alltså godis. Lite porre. Jag tänkte bara få... Tack så mycket. Varsågod. Åter i. Det är en Adidas tröja. Sajt. Det är Joy-Cons. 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 Och. Kanske ni hinner använda innan. En Adidas tröja. Hej, välkommen till en ny vlogg. Yes. Idag är det fredag den 12. Idag fyller vi år. Så vi är hemma hos mina päron. Och sen ska jag ta stallet och det här är Olivers sista arbetsdag. Är du taggad? Innan semestern då? Nej, men är du taggad? Ja! På semester? Absolut! Ja, så det är updaten... Vänta, nu ska jag zooma ut igen. Det är updaten ni får just nu.
Nu rider jag. Här har vi Vire. Här har vi Kajsa. Fick på min födelsedag, ja. Vet du vad det är min födelsedag? Födelsedag! Titta vad vackert. Så fint.